Men følg opp, Leif! Det var et misstag, alle kan gjøre fint! Følg opp! Er det det beste du har å komme med? Men jeg tar jo følg opp, for faen! Lang, Leif! Lang! Andas, tenk på blodtrykket. Men titta, Leif. Den låt kvar, den är skrapad. Vi är fortfarande främst på 100 000. Ska ha en jävla tur om du kommer undan med det här bilden, det ska jag säga. Bill. Gud. Gud som har hört mina bön.